Har du någonsin velat kliva in i en berättelse och uppleva den på plats? Med den här självguidade stadsvandringen genom Kurt Wallanders Ystad kan du göra precis det. Res tillbaka i tiden och ta del av en makaber mordhistoria. Tillsammans med Henning Mankels karaktärer söker du efter ledtrådar och försöker lösa fallet. Upplev staden och berättelsen om Wallander på ett helt nytt sätt med Storytourist-appen.